Okej. Okay. Tycker nu. Ja, jag har stängt. Det är ingen säng. Höll du in på typ kontroll bakom där? Ja, jag trycker på Q så att jag kan se han. Ja, jag med. Han öppnar skåpen. Han är arg igen. Nej, så farligt var det ju inte ändå, eller hur? Är det inte ditt rum? Jo, han gick ut nu. Mm. Är du fortfarande där inne? Mm. Jag går ut. Jag hör han fortfarande, vart är han? Gör det. Ej! Vad hände? Oh. Vad hände? Oh. Vad hände? Han är inne i mitt rum igen. Är han där? Han är där inne, jag bara såg skallen på honom. Vad ful han var. Shit, jag har huvudet där över sen. Sängen där som man kollar ut. Och så bara ser jag vid dörren där, så kommer han fram där igen. Han kommer nu. Ej! Det bara dunkar såhär, dum. Så kommer han. Han bara kommer fram. Vad är det för äckligt spel? Sitter typ och svettas. Jag orkar inte mer alltså, shit. Gick du ner på vatten för att kunna se han? Nej, han kom in igen. Han är inte i mitt rum. Nu har jag någon. Jag har någon som går. Jag har inget batteri. Han går inte mot mig, han går iväg totalt. Säker? Ja, han gick iväg. Jag ser han på min pausgrej. Han gick iväg in i en dörr. Du vet, ifall du står där ute och kollar ut så gick han iväg i en dörr. Så göm dig där inne bara och vänta tills han går iväg. Jag ser ju han på min pausgrej. Fan va. Jag tror han kommer typ jaga runt hela tiden medan man ska trä... Det här är äckligt. Jag förstår att det är... Folk ser att det är läskigt alltså. Jag förstår att det är ett kort... Nu kommer han. Alltså, att det är så scary, det är det som gör så att det blir fördröjt. Jag tror han går upp dit nu igen. Nu går han i vattnet där jag är. Är jag slå på något där ute? Han är arg. Ja, jag märker det. Shit, vad arg han är. Han är tyst nu. Han står tyst där borta. Han står rätt tyst. Vart är han? Hej. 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 Han är efter mig. Vart är han? Han patrullerar runt där nere. Han gjorde så här. Shh, shh, shh. Så här gjorde han när han gick fram till mig. Hey, han kommer. Vad jobbig han är, man kan inte göra det här. Han kommer igen. Han är här inne i rummet igen. Vad dryg han är. Han kommer. Göm dig inte i skåpen, Andreas. För han kollar varenda skåp. Han sa någonting. Vad dryg han är, han går ju ut och in. Men vart är den andra spaken då? Jag har ingen batteri kvar, jag har bara två kvar. Du då, Andreas? Jag har bara ett kvar. Seriöst? Är han på väg hit igen? Han tittar på mig. Är han sjuk eller? Är du seriös med mig? Är du seriös med mig? Jag är jagad nu, jag springer här. Hej, jag kommer! Hej, hoppa! Skrämmen! Jag kommer! Hej, jag hittade ett batteri! Nu är han här inne igen! Vad jobbig han är! Du
löser det sen, eller också löser jag det. Jag är också jagad, vi alla har problem. Just nu är jag i en korridor. Okej, nu får jag inte hoppa till här. Hitta ett till batteri. Ej, jag hittade spaken! Jag gömmer mig under sängen. Jag hittar spaken, vet du, där man ska trycka på. Jag hittade den. Och det finns två skåp som man kan gömma sig för att gömma sig. Och jag vet inte vilken av de två som är rätt eller något. Jag gömde mig under en säng. Jag tryck på spaken. Nu får jag gömma mig. Kommer han? Du vet, jag tror på en... Jag spränger in i en korridor, vet du. Du vet, om du står där ute... Han kommer! Han kommer! Öppna inte det här! Ej, seriöst! Han öppnar mitt! This is it. Am I lucky tonight? Fattar inte vad tur jag har, jag valde rätt skåp, Andreas. Nice. Du vet, har du hittat det? Det är en spak som du drar ner. Jag har inte hittat den. Man springer runt typ i en lång korridor, hoppar över grejer. Och sen hittar du den. Ja, där hittar jag spak. Är det en röd typ, röd lampa? Är det två skåp bakom dig? Nu är det när jag dragit igen. Göm dig i något av skåpen bakom dig. Han kommer, vet du. Göm dig skåpen bakom dig. Ta den vänstra skåpen om du vänder dem. Hittar du? Hallå? Jag gömmer mig. Vilken valde du om du vänder dem så här? Vänster eller? Vilken valde du? Det högra. Eller då, vänstra. Jaha, då är du död. Skojar bara. Du valde rätt, Andreas. Du var lugn. Hör han? Han kommer när som helst. Nu. Han slår. Han är arg, han vill ju röka. Det där var fulorna. Hoppas han väljer ditt skåp. Ej. Nej. Gå nu. Kommer han igen? Mm. Ej! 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 Seriöst med mig? Nej, jag valde högre skåp. Seriöst, ska de patrullera hela tiden? Är det omöjligt? Eller hur? Alltså, det går ju att överleva honom. Det är bara... Nu är han där uppe. Då. Ja, fan är han någonstans? Nu jävlar ska vi slå ner han. Han kommer! Han springer efter mig nu. Jag har gömt mig. Vart ska man någonstans? Ja, visst är han. Vart ska man någonstans? Är musik! Återvändsgränd. Det där han har inte vet. Musiken skrämde mig asmycket. Jag vet, musiken är skitäcklig. Jag tror inte det skulle vara så här läskigt. En efter mig. Jävla batteri alltså. Till och med min går att filma längre med. Äkta alltså. Kul till rum igen. Ofta. Kan du hjälpa mig eller? Jag vill inte vara här. Du, har du varit... det är ju två likadana rum där nere. Är det? Har du, ja, på vardera sida. På vardera sida av dem där. Den där i mitten. På vardera sida. Tyst! Jag försöker koncentrera mig.
En på varje sida finns det. Ja. Vadå på en på varje sida? Vad menar du? Visst har du dragit en stor spak så här? Ja, ja. Ja. Och så har du tryckt på en knapp. Nu är han här. Jag hör att han går i vattnet vid i mitten, du vet, där det står att man ska... Ja, typ där. För det finns på varje sida så finns det... Det är likadana rum. Bara att de är på två olika sidor. På den där på andra sidan? Ja, knappen på andra sidan, bara mitt emot där. Eller ja. Så den är någonstans i det där cirkel som man kan springa runt i med vattnet när man blir jagad? Ja. Men det är så äckligt ju. Ja. Då måste jag ju trolla honom och shit. Går ja, jag gick lite så här bakom, försökte gå typ bakom honom. För han cirkulerar ju runt där inne. Mm. Jag får försöka, jag får se hur det går för mig. Ofta jag behöver inte night vision här. Han går ju där, jag vet inte vart han är där nere. Vart? Nu är jag här. Det är inte där vi kommer ifrån, va? Nej. Vart är det då? På mitt... Du går mitt emot, eller över på den där. Du vet ju vart du var första gången. Nu är han där! Vart? Du vet ju vart du var första gången. Fast på andra sidan, på höger sidan. Eller på vänster. Det är en på höger och vänster av den där. Ja, jag är på vänster. Mm. Vart här inne är den? Det ska finnas en knapp. Han kommer gå in här nu, säger jag med mig. Åh, nu går han in då. Nu går han in då. Let's see if he sees me. Vart är larven? Nu går han bort dit. Om man vänder sig om nu så ser han mig. Ja. Jag såg mig inte. What the fuck? Fuck you, man! Haha! Okej, okay. Är det en sån här vanlig spakmaskin? Nej, det är bara en knapp. Ja. Jag tryck på den. Mm, och sen går det till den där mittengrejen. Och när du trycker på den här mittengrejen så är det bara springa. Och då börjar läsa upp allt, eller börjar läsa upp allt möjligt. Och då kommer han att springa tillbaks upp. Vart fuck kom jag ifrån då? Ja du. Jag gömmer mig! Gå inte in hit. Jag sprang och tog ett fel återvändsgränsväg. Och han stod där, du kommer se videon sen. Mm. Fan, fuck om ni ser alltså, det här är mycket roligare. Alltså, filma det här. Visker. Han jagar mig inte längre, Andreas. Bra. How nice is that? Nu går du upp till det där rummet. Jag vet inte vart det var ifrån. Försök. Han har gått iväg helt totalt nu. Helt fel för gott nu. Jag gick igenom en vägg som var sönder. Ja, där, då är det rätt. Väggen som är sönder så är isär. Ja. Sen kommer man upp här från trappan. Ja, upp för trappan upp där. Och sen vänster när du kommer upp där. Ingen. Hur nice är jag egentligen? Pedofilen måste sitta kvar här. Var skulle man hit bort? In i det där security room där han tog sönder. Man fick komma till skolan. Vänta, var inte det här? Är det här security room? Ja, det är det. Hey, om du kollar, du ser det borta. Hej! Som låg ni på backen. Det är någon som attackerar mig. Hej, han trycker in en spruta i mig! Va? I'm sorry, my son. Vad fan gör du? I didn't want to have to